Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Johan Penneborn är väl en och en halv månad senare och ett nytt break här, och nu ser det bättre ut. Ja, samma position i tabellen, men spelmässigt och inspelade poäng betydligt bättre. Så att, kan vi fortsätta så fram till nästa break, då tror jag inte vi parkerar på 9:e plats, utan då tror jag vi har tagit ett par pinnhål. Det har varit lite ner, det har varit lite upp, och under de här 10 matcherna lite 18 poäng här då, det, då biter det ju lite grann då, men tre sista här vinner ni och tar treor då, vad det med treor är ju oerhört viktigt. Ja, men vi efter novemberbreaket så satte vi två delmål, ett delmål för de 5 första matcherna och ett annat delmål för de 5 sista matcherna. Det var 10 matcher totalt då, så att, och vi infriade faktiskt målsättningarna på bägge målen, och dels det och dels att vi spelat en bättre hockey. Det bådar gott för oss, tycker jag, för framtiden. Vi har en siffra där expected goal against är riktigt bra, och det är någonting som vi kan faktiskt sluta oss emot. Början av säsongen såg ju spelarna lite sämre ut än vad de gjorde förra året, men nu börjar det så sakta röra sig uppåt flera av dem. Ja, både och. Jag tycker vi startar serien bra. Vi vinner 3 raka bortamatcher. I tur och ordning så möter vi Växjö, Malmö och Linköping på bortaplan. Och jag tycker även vi spelar bra mot Leksand hemma, även fast vi inte liksom går segra nu den matchen. Vi spelar även bra uppe i Skellefteå, tycker jag, långa stunder. Men någonstans tror jag ändå på resan att man börjar fundera. Liksom, ja, vi börjar bra, vi vinner matcher. Det här kommer kanske rulla på sig självt, eller vad som smyger sig in i skallen, medvetet eller omedvetet, ja, ingen aning faktiskt, men ja, det börjar nästan bli historia, så att vi tar sikte på det som komma skall och fortsätter och spela den hockeyn vi har gjort här sista omgångarna. Det är vad vi tänker. Inför förra breaket det såg lite oroligt ut när ni spelade svårt alla ledningar. Nu vänder ni ju till och med. Jag tänker på Leksand här till exempel. Det infunnit sig en annan känsla i gruppen, eller? Ja, men så är det ju också, att framgång föder framgång. Så att, det gäller att göra det hårda dagliga jobbet för att liksom få det att vända till sin fördel. Det kommer inte av sig självt. Det är ingen annan som gör det åt det eller åt oss, utan det är vi som ska göra det, och vi tror på det vi gör, och vi kommer fortsätta utföra och tro på det vi gör. Daniel Wiksten, nu är vi i decemberbreaket här och jul strax. Vad säger du så här långt om säsongen? Ja, det har varit lite upp och ner. Jag tycker stundtals har vi spelat bra hockey men inte fått resultaten med oss, och sen har det varit åt andra hållet också. Vi har spelat mindre bra och haft mycket som vi behöver slipa på, men det känns som att de här senaste matcherna så har vi kommit upp med kämparinsatsen, och det känns som att vi drar lite mer åt samma håll, och sen har vi haft en bra keeper där bak också som har tagit puckarna, så det har varit väldigt sköna poäng mot slutet här. Du har ju haft en stor roll i offensiven här hela tiden, men så försvann ju Lindqvist här, då får du en lite större roll. Ja, precis, det har det väl blivit, och sen har väl varit, det väl mest varit powerplay kanske där har varit, och sen jag vet inte, det känns som att jag har haft en ganska stor roll hela tiden, så det vet jag inte om det har blivit så mycket större. Nej, men alltså du har ju fått mer, det är ju på vänstersidan där man har saknat någon då när Lindqvist försvinner, och du brukar ju ha varit med tidigare också där. Ja, precis, men nu har jag varit lite mer i det andra powerplayet som det har sett ut, så vi kör på där. Framtiden här då, vad tänker du? Det gäller väl att träna på de här passen vi har innan jul, och sen njuta lite av några dagars ledigt, och sen är det bara full fart igen. Albert Johansson, vad säger du om din egen säsong så här långt? En liten knackig start skulle jag väl säga, liksom laget. Jag känner väl själv att jag inte kom upp i den nivån som jag vet att jag kan spela på. Som jag spelade på förra året liksom, men nu på slutet så tycker jag att jag har
jag har känt mig piggare och piggare där ute och kommit in i det mer och börjat hitta tillbaka och förhoppningsvis men nu efter jul kunna ta ytterligare kliv i mitt spel. Du hade ju en grym skridskåkning förra året och sådär. Nu börjar komma nu lite grann mer och mer igen. Ja, men exakt. Vad det beror på det vet jag inte egentligen. Men det är någonstans skönt nu att man börjar hitta tillbaka och börjar våga göra de här sakerna där ute på isen igen som man kanske gjorde lite mer förra året. Och så lag har kommit tillbaka lite mer och det sitter ihop lite bättre. Ja, men exakt. Vi hade väl en ganska... Första matchen var väl ganska bra ändå, men sen hamnade vi lite svacker och spelet fick det inte att fungera riktigt och det hackade i alla delar i spelet. Men på slutet så tycker jag att vi har tagit kliv där också och spelar mycket enklare och spelar med lite mer fart och det var jätteutdelning. Framtiden här då för dig och laget här när ni rullar igång igen efter jul? Ja, nej, men först och främst nu liksom vi som är här kör på och tränar och håller igång och sen får vi några dagar ledigt och bara vila och släppa hockeyn lite och tänka på annat och sen tillbaka och sätta igång med matcher igen och vi hade en bra avslutning nu innan uppehållet så det gäller att vi fortsätter på den vägen och se till att vinna ännu fler matcher om vi ska upp och titta väl. Adam Ginning, det är ett break här nu, vad säger du? Men jag tycker vi avslutade på ett bra sätt inför här så vi går på break med ett bra självförtroende. Jag ser om din egen säsong så långt? Jag tycker det har gått bra. Bättre och bättre också tycker jag. Men jag känner att jag har hittat ett stabilt och tryggt spel och känner att jag utvecklas vidare så det, jag tycker det har varit en bra säsong hittills. Hela laget får ju lite kvitto här när ni börjar vinna matcher också. Ja, absolut. Men det är jätteskönt att vi lyckas vända på den här tunga starten som vi hade och få till spelet och vinna mer matcher. Så det är skönt. Dominic Furs, what do you say about first months in Sweden? I think at the end, like the last games was quite good, so I think we finish this period before national team break in a good shape and a good mood, so that's good. Yeah, this was a very you so look so easy when you jump in against Frölunda in Scandinavium in the first game, but now you're back on that track. The time from the beginning was a little bit up and down, but I believe that now all the team, me and also the guys, will play even better. For example, like last games when we won. You know, it's been very good keepers here in the Färjestad over the years. I know I remember the team when I was in Örebro, so I know that it's always a good players here, so I also know that the goalie were also better. After the Christmas here, it's three games in 6 days. Mm-hmm. Yeah, I like this schedule when you play more games than practice. So for me, I think it's better. Now it's good to go into a break when you have the three straight wins and you have come up in the play. Yeah, for sure. How I said, we finish this period with three straight victories. So that's great. Good luck in the future. Thank you. Det är ju ganska långt break här, en del är på landslag, en del är, ja, det är på olika ställen och så där. Hur har du varit för något upplägg runt det här breaket som är nu? Vi hade två prioriteringar, dels att träna och läka det som behöver läkas och det andra var att få de som har varit sjuka att de får bli friska. Så att de två prioriteringarna har vi haft. Så att vi har inte lyft folk underifrån heller. Dels för att liksom hålla isär grupperna så vi inte drar runt det här viruset än mer än vad vi har gjort.
Så vi har varit lite färre på isen så, men det är ganska bra också kan jag tycka ibland att man kommer ganska nära individen istället för att ha 20-22 stycken där ute och liksom blåsa på med systemövningar och sådär. Så att det finns för- och nackdelar med allt. Jag vet att du pratar om att ni spelar SM-final hela tiden och det har ju känts så som att varje match har nu går ni in här annan dag jul här och då har ni till att börja med då så är ni Linköping borta en 6-poängare på direkten då. Ja, absolut. Sen handlar det kanske mer om att göra det här som vi har gjort i 10 omgångar, att göra det i 25 omgångar till. Sen ska vi inte stirra oss blind på 6-poängsmatcher eller 9-poängsmatcher utan fortsätt hålla i det spelet vi har gjort då kommer det bli bra i slutändan. För det var någon vecka sedan här som Brynäs och Linköping jagade er i ryggen lite grann innan ni kontrar med de här 3 segrarna. Ja, samtidigt så tycker jag att vi jagar åt andra hållet så att det stirrar sig inte blind på någon enstaka match utan se till att hålla spelet i schack så att säga så kommer det bli bra över tid. Men det är ju 3 matcher då på 6 dagar direkt. Det är 26, 28, 30, 28 hemma. Det gäller ju att vara påslagen direkt här. Tåget kan ju lite grann gå åt något olika håll där. Ja, fast så är det ju liksom från omgång 1 i SHL. Liksom. Det är 52 omgångar. Du kan inte ta ledigt en enda omgång. Du får vara där varje kväll och oavsett vilket motstånd. Så det, men absolut, från 26 då är det full körning. Det är ingen snack om den så. Förhoppningarna på gruppen här då, nu har fått många som har klivit upp i knappen och även Furs här i mål har också tagit kliv. Nej, men som vi sa i ingången till den här säsongen, vi vill skapa ett hållbart spel och vi vill vinna i slutändan liksom, vi vill vinna. Sen är det jäkligt mycket som ska falla på plats för det här, men vår ambition det är ändå att vilja vinna. Du har ju också sett också lite grann att spela några av de här vassaste spelarna lite mer här på slutet också. Vad säger du om det? Nej, men det är väl, har vi vapen som ska ta ansvar och ha ansvar, då tycker jag de ska få den istiden också. Sen behöver inte det alltid vara de som har den rollen, utan det kan från match till match kan det skilja liksom vem som presterar bra i ishockey. Ta Oskar Lavner till exempel, han har gjort jättebra hela hösten, så att, då ska han ha istid också. Oskar Lavner, du börjar ta större och större plats nu. Ja, men det är kul att få förtroendet, så att det är jättekul. Och jävligt viktigt att vi har fått 3 raka 3 poängar också, så att nej, positivt. Lite skador och sådär, och sen så fick du börja om lite grann i Karlskoga där, och där släppte det. Ja, men det stämmer. Fick chansen där och förtroendet från tränarna där, och någonstans så byggde jag väl vidare på självförtroendet, så att det funkar bra tycker jag. Det är dubbelt Kil i laget också. Ja, men visst. Åsa är ju också från Kil, så att det är roligt här. Berätta om dig själv lite. Nej, jag är väl en vanlig kille, skulle jag säga. Som försöker göra det dagliga jobbet. Och bidra så mycket jag kan där ute och inom omklädningsrum också. Så att, det är väl jag. Kil AIK som moderklubb. Ja, precis. Till att bringa en större del av karriären där. Flyttade till Karlstad när jag var 16 och började. Så att, hej, på den resan är det. Och nu är det rejält tuff träning när det är break. Ja, men exakt. Vi kör på bra här, så att jag är lite hostig också. Nej, så att, nej, det är bra. Och sen så direkt efter den annan dag så rullar det på direkt. Ja, men det är kul att få matcha med en gång där efter jul, så att, hej, bara gasa på. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.